Den globala ekonomin är helt åt helsike. Hur blev det så här? Bara för några år sedan var ju allting så bra. Du har säkert hört att en av de största orsakerna finns inom bostadsmarknaden som kraschat världen över. Vi ska under den kommande halvtimmen berätta var det började, hur det utvecklats och vart vi är på väg. Då vi besöker USA, Kina, Norge, Estland, Spanien och Irland. Vi börjar i Dublin. Att köpa en bostad är kanske den största investeringen som normala människor gör under sin livstid. Med andra ord finns det pengar att tjäna på folk som vill köpa eller sälja bostäder. Därför är Adrian Murphy och Johnny Mullen bostadsmäklare. Firman heter Murphy Mullen. Fyndigt namn, eller hur? På Irland, där gick det hårt för några år sedan. Inte nu längre. So for newer parts of the city where, people took out mortgages 4 and 5 years ago, they can't sell the house. No matter, there'd still be people prepared to buy it at a certain price, but the people can't sell because, they have a mortgage much higher than what the house is currently worth. This, for an example, is a property that I have on Kimmage Road West. In the peak of the market in March 2007, it would have been probably an auction property and would have fetched somewhere around 800 to 850,000 euros. It's currently on the market with me at 298,000 euros. Still no interest in it. För några år sedan gick det bra. Irländska ekonomin blomstrade. Man talade om den keltiska tigern. Den gröna ön var lika grön som dollarsedlarna i USA. Men i och med finanskraschen så har det blivit kärvt att jobba som bostadsmäklare. Varför har det blivit så här? Mycket beror på den så kallade subprime-krisen 2007. I USA kunde man låna pengar billigt för räntorna var låga. Det fanns tillgång till enorma mängder pengar från federala banken och från utländska investerare som mer än gärna ville låna ut pengar. Bush-administrationen gick ut med påståendet att det var en mänsklig rättighet att äga sitt hus, vilket ju låter märkligt. Visst, i FNs konventioner så står det att alla ska ha rätt att äga egendom. Men det betyder inte att alla ska ha ett eget hus med alla bekvämligheter, dubbla garage och så vidare. Men nu skulle alla alltså äga hus och bostäder och därför erbjöd man förmånliga lån till allt och alla. Förmånliga i ett tidigt skede. As that 5-year period expired, the rates jumped dramatically and all of a sudden they found themselves underwater, and that's when everything just fell apart. Egentligen handlade det om att man ville få fart på ekonomin då man ännu drogs av eftersliterna från dotcom-bubblan. En blomstrande bostadsmarknad betyder att någon ska bygga huset, man behöver en ny bil, en ny soffa, en pool är ju ett måste. Konsumtion helt enkelt. Den amerikanska drömmen. Bostadslånen kunde bankerna bunta ihop och sälja till investerare som i sin tur paketerade ihop tusentals lån till så kallade CDO, Collateral Debt Obligations. Vill man vara fin så kan man kalla det strukturerade finansiella instrument. Dessa delades upp i 3 typer. Säkra, relativt säkra och riskabla. Dessa CDO-paket kunde sedan på nytt säljas till andra investerare såsom försäkringsbolag och pensionsfonder. Så länge familjerna betalade sina bostadslån, vilket ju alla gör, så fick också investerarna sin avkastning som planerat. Bankerna och investeringsinstituten som fungerade som mellanhänder fick också sin beskärda del av kakan. Familjerna var också nöjda för bostäderna steg i pris. Det var en säker investering för alla parter. Efterfrågan ökade. Fler bostadslån behövdes eftersom investerarna satt på så mycket pengar som de i sin tur lånat av federala banken och utomlands. And so investors were chasing yield. They were trying to find places where they could make more money on their money. And investing it in a savings account wasn't going to work. Investing it in a money market fund wasn't going to work. So investors who didn't feel comfortable with the stock market were looking for other types of investments. And Wall Street investment bankers and Wall Street traders complied. And they said, okay, we're going to create this new class of investments based on housing. And we're going to start trading them and selling them, and you as an individual investor or you as a pension fund can invest. And that worked for a long time, and it probably would have worked for a long time. Den stora efterfrågan och vinsterna gjorde att man såg mellan fingrarna och gav bostadslån åt familjer som var utan jobb, inte hade någon handpenning eller hade betalningsstörningar, så kallade subprime-lån. And you could get financing up to 103%. Which 100% for the purchase price plus your closing costs of another 2.5% to 3%. So if the broker or the lender was able to get you through with no verification of any documentation,
just your word and a couple of pieces of paper, people were buying right and left and people were selling at exorbitant increases in the value of their properties. By the middle of 2007, you could literally get $1.5 million with no money down and no qualifying. If you had good credit, they'd give you $1.5 million, go buy a house. 2004 var en femtedel av lånen subprime-lån, och värre blev det. The people who knew the least about it were being advised by both realtors and loan brokers who literally set them up in bad deals, and maybe they didn't even know that they were bad deals. But the refrain that I heard over and over is, don't worry about it, we'll refinance you. As if a constant refinancing is going to somehow make it better later. Kunde familjerna inte betala så tog investerarna helt enkelt över husen, för det hade ju ett värde. Det kunde säljas vidare med vinst, man trodde ännu på marknaden. There were many chefs in the kitchen helped creating this problem, whether it was presidents, Federal Reserve chairmen, politicians, banks, households, and so forth. So it was a collective systemic failure on the part of many parties. The lack of regulation, the lack of oversight by the realtor boards, the state of California, the federal government of the United States, nobody. Look at Greenspan. There's the guy. He was the front of the line cheerleading. Yeah, everyone should go on adjustable loans. He literally said that. This is the chairman of the Federal Reserve telling people you should go get an adjustable loan. I think it's very ignorant for him and others to now say, oh, I didn't see it coming. Well, you should have been looking. Då fler och fler inte kunde betala sina huslån översvämmades snart marknaden av ett överutbud och bostadspriserna började sjunka. Snart ansåg fler familjer att det inte var värt att ha ett stort lån på ett hus som var värt mindre än lånet, så det övergav husen och slutade betala av på sitt bostadslån. Bankerna blev utan sina pengar, likaså investerarna, och detsamma gällde försäkringsbolagen och pensionsfonderna. Hela systemet föll ihop. The security that people had felt years ago has disappeared. And while there's still a tremendous amount of wealth and opportunity in this country, I think people are looking at their assets differently. They're looking at how they spend their money differently. And all the bad guys that designed and implemented these exotic loans and then lied and sold them off to people who didn't know any better, those are the bad guys. Those are the ones that you need to be prosecuted and put in jail the rest of their life. You know, we bailed Wall Street out in 2008. There's no recession on Wall Street. Record profits in 2010 for Wall Street. A lot of those people should be in jail. Yeah. Well, yes. Yes. Power to the people! Det var inte bara i USA som folk drabbades. Svallvågorna från krisen träffade exempelvis den norska kusten, i synnerhet 8 städer och kommuner. Innan bostadskraschen investerade kommunerna nämligen i fonder som såldes av Terra Securities, men levererades av Citigroup i USA. Den var så bra, konceptet var så bra att vi måtte inte fortelle det till någon. Och då borde det kanske ha ringt någon bjälla. Ja, den blev lanserat av 2 meglere som genom många år hade varit rådgivare för Narvik kommune. Så man hade stor tillit till de här 2 meglerna som då var tillsatt i Terra Securities. Och produkten blev presenterat som något helt annat än de eftertid visste sig att vara. Och det som blev lagt fram för oss i bystyret då, det var en översättning av ett prospekt. Och när man senare fick den amerikanska versionen så stod det ganska helt andra ting i den än i det upprinnliga prospektet. Hälften av pengarna som investerades tog man från aktier i vattenkraftverk. Resten lånade man. Vissa kommuner investerade till och med framtida intäkter från vattenkraftverken i fonderna från Terra Securities.
Då skiten träffade fläkten i USA fick de norska kommunerna säga tack och hej till sina investeringar. Så vi engagerade då ett advokatfirma fordi at vi førte oss grundig lurt. Den endelige sluttsummen på tapet vet vi ikke, fordi at bostyret har gått til sak mot Citigroup som utviklet de her produktene. Og DNB Nord har satt sin sak på vent i påvente av saken mot Citigroup. Men hvis vi sier at tapet blir cirka 150 millioner, og sen har vi advokathonorar til rundt 15, så ender vi vel der en plass. Vad har det lett till då? Sparåtgärder, nedskärningar, bistra miner och så har man lärt sig en viktig läxa. En helt annan kvalitetssikring och en helt annan skepsis i forhold till de här meglerna som kommer och byr på en fri lunch. Fordi att vi har i alla fall lärt att det finns inte. I motsats till CDOn så kan du se och röra vid ett hus. Du kommer ju alltid att behöva ett tak över huvudet, så det borde ju vara en vettigare investering, förutsatt att du kan betala för det. To me, buying a house right now is a better investment than putting it in stocks and shares. Right now, but there's few, it's a limited amount of people who have the money that can do that, but I think anyone who bought a house, last year, this year, next year will do very well out of it in the medium term. I can't say anything about the short term, but medium term will do okay out of it, And with the bank's criteria at the moment, they're looking for a very solid job, like a guard or a nurse or something like that. They don't want someone who they might lose their job in a month's time or something like that. Plus, on the criteria that they're looking for, if anyone misses a direct debit of any nature on their current account, straight away that loan is torn up. Och så gick det för många då krisen slog till på Irland. Ekonomin är fascinerande. Arbetslösa låntagare i USA orsakade hundratals miljoner i förluster för kommuner i Norge. Och på Irland fick hästarna vara med och betala. They've all come from different places. This is a little foal, last year's foal. We took his mother in pregnant. We found her in a front garden. She was underweight and had very overgrown feet. So he was actually born up here. They're from literally all over the city. We actually have a horse in at the moment, Blossom, who's out in one of our fields, and she looks magnificent. If you saw her, you wouldn't believe that anything bad could ever have happened. She was found tied to a freezer, essentially, in a field. She had been left there to die. We reckon she'd been about 2 weeks there. She was covered in mud. She had collapsed. She was emaciated. She was hungry. She was thirsty. And when you look into their eyes, it's so hard, it's so difficult to understand how this could be done. Hästarna har alltid varit viktiga på Irland. Under de goda åren innan kraschen skulle alla ha häst. Men då det blev ekonomiskt sämre ställt var det hästarna som fick gå fritt. För det kostade att hålla dem och det kostade att avliva dem på ett korrekt sätt. Det här resulterade i mängder av herrelösa hästar i och omkring Dublin. Hästar som fångades in och såldes på samma sätt som begagnade cyklar. What's the lowest price you have heard? €5. 5 euros for a horse? And we believe the reason was €5. He wanted to get rid of it. And it was missing an eye and the injury hadn't been treated. Who is buying a horse for €5? The kids, because that's all he could afford. So I have a horse, the hell with it, it works. Well, the reality is that the value of horses, and when you're looking at little ponies, we're not talking about thoroughbreds here. We're not talking about industry horses. We're talking about unregulated horses. The value of those went down so dramatically over the last number of years that there's very easy accessibility. And we've had huge problems with, young children and teenagers having access to equine that they possibly wouldn't have had before. And the children quite simply don't have the money to pay for their upkeep. So that's why we started seeing large numbers of equine coming into the city in the last 2 years. I takt med att bostadskraschen slog till på Irland tömdes de irländska hästhagarna. I Spanien var det städer som tömdes, eller snarare aldrig fick några invånare. Fartblindhet, brist på kontroll från myndigheterna och allt för grandiosa planer utan verklighetsförankring. Utanför huvudstaden Madrid finns en liten stad som heter Cesenia. Bredvid den en stad som heter Cesenia Nuovo, det nya Cesenia. Hela staden byggdes av industrimagnaten, mångmiljardären Francisco Hernando.
Staden skulle inte bara bli en ekonomisk framgång för hans företag utan också en hyllning till hans föräldrar med en park tillägnad hans mor. Pendlingsavståndet till Madrid skulle säkerställa ett stort intresse för de planerade 13 500 bostäderna. Kostnaden uppgick till cirka 9 miljarder euro. Inget problem under boomåren i början av 2000-talet. Borgmästaren och de lokala politikerna i det gamla Sesenja var lyriska, speciellt eftersom Hernando var givmild. Pengar bytte ägare och ekonomin såg strålande ut. Men som på så många andra håll så sket det sig. 3000 lägenheter står osålda och tomma. Puede resurgir porque esto está muy cerca de Madrid, es barato y con una buena entrada y salida, unas infraestructuras buenas, este sitio se puede levantarse porque es que está en la zona limítrofe de Madrid. Entonces, sí, aquí hay buenas calidades en los pisos. Relación precio-calidad está muy bien. Pero, en fin, se tiene que hacer lo que pues, se ha hecho, se ha cambiado de alcalde y esperemos que este cumpla lo que ha prometido en el programa, que por eso se lo ha votado. Así que perdona que tengo que atender a estos chicos. Muchas gracias. Och det ska han få göra, för det är ganska tunnsått med kunder. De 3000 lägenheterna som står tomma har exempelvis ingen el eller vatten. Svårsålt är bara förnamnet. Spanien har varit nere i en djup lågkonjunktur sedan 2008. Ekonomin har börjat stabilisera sig från 2010. En långsam återhämtning kan skönjas, men inte så mycket i Sesenja Novo. Det enda som ökar är högarna med bildäck som hopar sig vid återvinningsstationen, som också den är nedlagd, eller helt däckad. En miljon lägenheter står osålda i landet och byggandet har minskat drastiskt. Arbetslösheten är den högsta i Europa. Folket med ungdomarna i spetsen har demonstrerat sedan i våras mot de ekonomiska svårigheterna. Political class has separated from the people. The political class doesn't listen to people, what people really need, and that's very, very disgusting for everyone. I think that's one of the main problems here. Pues la gente sí que realmente ha comprendido ya que era el momento nuestro momento de decir que ya basta ya de que sigan manejándonos de esta manera y sobre todo que no nos escuchen y nos tengan en cuenta. Industrimagnaten Francisco Hernando som såg sin dröm raseras i Sesenja. Han har flyttat till Nya Guinea för att bygga sin framtid där istället. Och lämnar skiten efter sig. Ett okontrollerat byggande och en lånemarknad med partyhatt i Spanien, lösa reglementen och slapp övervakning i USA och på Irland. Låt oss då titta på Estland som ville med i eurozonen och därför måste visa sig på styva linan. Att de klarade av att sköta sin ekonomi på ett förnuftigt sätt, även fast ingen annan av medlemmarna i klubben gjorde det. I Tallinns högsta bostadshus fanns det en lägenhet till salu 2010. En trerummare på 75 kvadratmeter på 10:e våningen. Priset drygt 140 000 euro. Det här alltså innan Estland gått med i eurozonen. Bostadsmäklaren och investeraren Tarel Tandums tanke är att göra en snabb vinst genom att köpa den och sedan sälja den genast då euron blir officiell valuta i Estland 2011. Så hur gick det? Skulle det ha varit en förort till San Diego skulle priset rasat med 60%. Men nu sålde han för 150 000. Vinst med andra ord. In Tallinn, to sell this kind of apartment in such a house, it's not so difficult. There is plenty of demand. Actually, what has happened from the beginning of this year, the rents are basically booming. And actually the person whom we sold the apartment rented it out. So the investor used us twice. Är det då bostadsmarknaden som mår bra i de nyaste euroländerna eller är det just själva euron som Tadel har att tacka? We can say that the prices have raised 5% from the beginning until now. So we have been in Eurozone more than 5 months already. And also, if to take the volume of deals, it has raised also 30%. So what we can say that the market is quite active. Of course, we have to be realistic, but that not everything is connected with euro. But to answer to your question, yes,
The market is grown and it's quite active now. I'm sure that the prices in Estonia will rise 5-7% per year. Lysande. Färre som äger sitt hus i Estland, fler som hyr. Och så blir det lätt då man endast ger lån åt sådana som kan betala. Euron har ju också gjort det lättare för utländska investerare att köpa upp bostäder och hyra ut dem. Hyresmarknaden på Irland är inte fullt så stark. Ett stort överutbud på grund av bostadsboomen innan kraschen håller ner nivån på hyrorna. Och samma gäller priset på bostäderna. But if you price a house at the right level now, it'll sell within 4 to 5 weeks. Okay, in this market, it'll still sell within 4 to 5 weeks. But if you're overvalued by 20,000, you may as well not be on the market. So that's the key to it. But if you price them right, they'll fly out. Hello, Murphy Mullen, Johnny speaking. Yeah. Det kommer att ta länge innan bostadsmarknaden i Spanien, USA eller Irland kan kallas normal igen. Då man landar i Shanghai, Kina, är det som att komma till en annan planet. Här är det ingen ekonomisk kris. Här härskar optimism och framtidstro. 10 år tog det att bygga den nya supermoderna stadsdelen Pudong, som brukar kallas Asiens Manhattan. Det högsta huset är 108 våningar. Redan om ett år är det rekordet slaget av huset som byggs bredvid. En skyskrapa som ska bli 128 våningar. Men vill man köpa sig kvadratmetrar i den här finansmetropolen får man punga ut med 14 000 euro per kvadrat. Inget för vanliga kineser alltså. 250 kilometer utanför Shanghai ska en ny stad för upp till 100 000 personer byggas. Lite långt pendlingsavstånd till Shanghai kan man tycka, men tågresan tar ju bara en timme. Lite samma upplägg som i Sesenia. Kanske det går bättre här. It's about 5 square kilometers. We will build new houses and new industry areas, and all the urban functions will be fulfilled in that new city. So how long do you think it will take to build this city? Maybe 5 years. Alla de här husen ska bort för att ge plats åt det nya. Till och med jorden som farmarna lever av ska flyttas. De här kissande jordbrukarna måste antingen flytta med jorden till andra sidan sjön eller stanna i den nya staden och bygga en annan framtid. Just nu pågår den största migrationen i mänsklighetens historia och den sker i Kina. Det leder till enorma problem. Men vi har en plan, säger kineserna. De närmaste 10 åren kommer hundratals miljoner människor att flytta från det inre Kina till östkusten. Och det blir en katastrof om man inte kan ändra sättet att bygga nya städer på. Kunskap om hur framtida städer ska byggas finns till exempel hos det europeiska företaget Digi-Eco City. Of course, we have to fulfill the investors' profit target. But on the other hand, I think it's also very important that we, our kind of corporate, also build some sort of social responsibility for sustainable development. That is our role in China. Jos Kiina jatkaisi nykyistä niin sanottua amerikkalaista rakentamistapaa, jos tämmöistä sallitaan nyt käytettävän, niin pelkästään tähän Kiinan kaupungistumiseen tarvittaisiin 2-3 maapallon vuosittain käytettävissä olevat luonnonvarat, ja se on täysin mahdotonta. Elikkä on tehtävä asioita toisin. We welcome the industrial investor and also private investor, institute investors. And of course, we also hope that we will be able to integrate even the material suppliers. Everybody can be potential strategic partner to Digi-Eco City. Den dystra bostadsmarknaden i Europa och USA hindrar återhämtningen. Men den marknadspotential som finns i Kina, även för internationella investerare, kan vara vägen ut ur finanskrisen. The reality here is every year Chinese economy created, a few percentage points of the rich people, which is huge in numbers, right? Given the big population base, so they want to improve their living conditions. They want to move from the small city to big city. The migration, is not over. It's just in the middle process. For just halfway down. So this is the real demand
for housing, for the real estate. Kineserna som nyss utvecklat sin version av snabbtåg verkar rulla på med full fart på rätt spår. Och det retar ju vissa. America is the locomotive for the world, has been. And unless we get our political system straightened out, we will have a long period of high unemployment, slow growth, and that's, I think, very bad for the world. That's bad for us. We are the great superpower. I don't like seeing countries come along and say, haha, next year it's going to be us, like the Japanese said 20 years ago. But on the other hand, I can't see where it is inimical to our long-run interests. Kanske en stark bostadsmarknad i Kina kan leda till svallvågor som för något positivt med sig till västvärlden. Eller så får vi alla en rejäl kallsup. Optimistiskt tänkande är nog ett krav för att vara bostadsmäklare, oavsett var i världen man befinner sig. There's no doubt in my mind that the property market will come back. Irish people would be of the mindset, look, it's not going to be the way it was. I disagree, I think it will be. It could be even bigger and better. But so I've no doubt that the person who bought the house for 160,000 euros off me today, I can't say for definite, but I would say the next 10 to 15 years we'll be looking at 480 to 500,000 euros again. Oj, med en sådan prisutveckling kan man säkert ta ut ett tillån, kanske bunta ihop dessa till ett finansiellt instrument. Historien har ju en tendens att upprepa sig. En avslutad affär idag i alla fall hos Murphy Mullen och ett fett arvode i fickan. Fortsätter det så här så får man snart anställa en till mäklare, kanske bygga ut och expandera. För tillväxt är väl något att sträva efter. I nästa avsnitt följer vi jakten på evig tillväxt.